Wow! I Sveriges värsta bilförare ikväll så får vi svar på tre av livets viktigaste frågor. Yeah! Hur skaffar man sig en whiplash-skada? Rök min nacke. Hur länge håller egentligen en koppling? Jag kommer inte att gå. Den kommer explodera bilen. Och hur använder man ett spännband? Men snälla! Och så ska vi såklart ta reda på om någon i det här gänget är redo att skickas hem. Välkomna! Välkomna till Sveriges värsta bilförare där vi gasar vidare med Sverigeliten inom värdelös bilkörning. Vår egen lilla flygvärdina Wenke har tyvärr blivit sjuk och tvingats hoppa av. Så när vi nu går in i den fjärde veckan så återstår fem av Sveriges absolut värsta bilförare. Meningen med det här programmet är ju att våra deltagare ska få reda på vad det är som gör dem till dåliga bilförare och sen rätta till det så att vi kan skicka hem dem med sitt körkort tillbaka och med ett fint pris. Juryn, våra experter, våra allvetare, ja det är Jeanette Gedbeck Hindenburg och Patrik Budda Andersson. Deras ord är lag i det här programmet. Och med det sagt, då drar vi igång. Ja, när gamla Bettan här är färdig för bilarnas kyrkogård, då har man ju två val. Antingen betalar man en sur slant till den lokala skrotgubben som kör bort bilen, eller så tar man saken i egna händer. Och gör man det, då är det ju bra om man vet hur man boxerar. Uppgiften för våra förare är alltså att boxera den trasiga bilen genom våran bana. Och ju bättre föraren gör sitt jobb, desto lättare blir det för co-drivern som får äran att ratta vrakbilen. Och för att klara den här övningen, ja då måste man hålla linan spänd och man måste undvika ryckiga starter. Det är två saker som är jätteviktiga. Dels att man håller linan spänd så att det inte blir ryckigt och att man tar ut svängarna då, den som boxerar. Gör man inte det så kommer man att riva ner hur mycket som helst. Och i den här övningen är det också första gången som våra förare får vara helt ensamma i bilen. Har ni samarbetssvårigheter så kommer det bli jättesvårt att genomföra det här. Upp! Och ner. Oj, titta här, vad vill de bromsa? Det här är ju bäddat för succé, eller hur? Ja, då kör vi igång. På plats i vraket har vi Martin och strax framför honom i dragbilen tvillingbror Freddan. Repetera nu efter mig. Jag, Fredrik. Ska köra mjukt. Långsamt. Långsamt. Och med repet spänt. Och icke sätta min bror i dilemmor. Och att vi må klara av denna övning. Och bli hemskickade från det här programmet någon gång. På det jag svär. Det är det jag håller på med. Nej, det vet inte jag heller. Fredrik? Ja. Ja, ska vi se. Det kommer bli sjukt knarkat. Ursäkta? Tro. Är det igång? Tro. Ja, Martins jobb det är ju att ratta den boxerande bilen. Men han gör också en strålande insats här som kommentator. Så länge allt väl. Visserligen har inte rullat. Den kommer med. Ja. Det går ganska bra ändå, tycker jag. Ja, jag med. Han är inte orolig, Fredrik, i alla fall. Han kör på hela tiden, det är bra. Ja, det ser bra ut. Men så dyker banans första hinder upp. Där gick det, och så är han inte med riktigt. Nu är vi riktigt illa ute. Martin, kommentar på det? Jag blir lite rädd där, alltså. Jag hade nog tänkt att de hade lite lättare det här med tvillingsjälar och att de tänkte lite lika. Men jösses vad fel jag hade. Wow, vad du håller på. Wow. Snart kommer vi Big One. Och med uttrycket Big One så menar Martin förstås rampen. Och häng med nu, för om det är någon där ute som känner förvirring kring vilken av pedalerna som får bilen att stanna. Yes! Bra jobbat däremot. Det är alltså inte... Okay. Wow! Kopplingen. Det var kopplingen, inte broms.
Det verkar ju faktiskt som Martin är den svaga länken här. Och det här med att samarbeta i det här formen var inte alls deras grej. Ja, Freddan är såklart rosenrasande och slänger igen bildörren. Men Martin är inte sen att erkänna att det kan ha varit hans fel. Vad var det som hände, Martin? Ja, jag skulle bromsa. Alltså hade jag glömt bort att jag hade mitt ben på kopplingen. Alltså vad gjorde jag egentligen? Alltså jag tänkte ju bromsa. Alltså hade jag mitt ben på kopplingen. Ja, ibland kan man ju fundera på om vi har satt rätt person bakom ratten. Skulle du vilja boxera igen? Ja, man kanske skulle röva lite först då. Eller läsa körkortsteorin på den fronten, för att det är inget som jag har färskt. Nej, men man kan ju också lära sig by doing. Ja, jag kan väl också learning by doing. Dags för nästa duo, och visst kan man förstå om sillen känner en viss oro. Försiktigt, kör försiktigt. Över att vara fastfjättrad vid Gabbe. Då kör vi fan igång här. Inte så hårt, Gabbe. Ja, jag tror att vi ställer oss lite här, Adam. Sen är det så att han kommer att välta sönder de fälgarna. Ja, men det var ju inte så tokigt det där. Inte så, men vad gör? Ja, och Gabbe fortsätter i samma stil. Bromsa inte detta! Och att sillen nu har båda fötterna på bromspedalen. Men vad? Det hjälper inte mycket för att dra ner på farten. Ja, riktigt, riktigt illa! Så långsammare! Och här kommer rampen. Bromsa! Men Gabbe får med sig sillen. Och lite till. Ja du, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag var säker på att du skulle försöka göra det här så bra som möjligt. Ja. Men det gjorde jag. Du kan omöjligtvis ha gjort det så bra som du måste ju fatta att inte han kunde hänga med. Det var ju, sillen hade ju bromsspår efter sin bil. Han stod ju på bromsen. Jag fattar inte, varför bromsar du? Ja, varför får du köra som en galning? Vadå galning? Det håller inte. Det hör nu. Nej, det finns väl egentligen bara en sak att säga. Du kanske inte är vassaste pedalen i lådan. Nej, det är jag inte. Dags för mamma Maria och sonen Janni. Och det är ju så här vi är vana att se co-driver Janni. Kör nu! Ja, men idag när Janni har blivit förpassad till bilen bakom så kommer det väl bli svårare att elda på mamma. Eller? Kör! Ja, men för fan. Kör nu då! Ja, jag tror att Maja har ett hum om vad som sägs i bilen bakom. Men förståndigt nog så tar hon det här i sin egen takt. Oj, Janni, vad det går bra det här. Hon kör iväg väldigt mjukt och fint, det var bra. Ja. Kom, Janni. Kom igen nu då. Nu kör jag, morsan. Kom igen nu. Kopplingen funkar fortfarande. Kom igen. Kom igen nu då. Kör! Den är ju gammal skit. Den ska ju till klippen i alla fall. Kör! Nej, fan. Jag tänkte träffa inte. Ah, skitsamma. Kom, Janni. Vad duktig du är. Jag älskar dig. Gas nu, morsan. Kör! Och visst går det bra. Nu återstår bara rampen. Hur tar vi den där rampen? Kom då. Det är det här med rampen då. Hon har ju kört över ramper innan och aldrig hållit i ratten. Det oroar mig mycket. Oj, jag är livrädd. Låt det gå nu. Gasa då. Kör! Kopplingen. Stackars koppling. Kör! Maria tar sig över. Oj, Janni, kom. Kom! Och det gör Janni också. Bra, Ford! Bra jobbat! Maria klarade det här riktigt bra. Det var det mjukaste jag sett hittills. Och jag skulle absolut inte vara orolig om hon boxerade hem min tasiga bil en kväll. Jag sa till Janni att jag älskar dig. Ja, i bilen? Jag sa bara, kör morsan. För helvete. Nu är vi över till Fia som har begränsad erfarenhet av det här med boxering. Då är mitt tips bara, försök hålla det här repet spänt. Och kör försiktigt och mjukt. Japp. Och så ta ut svängen lite så att hon följer med också. Tar du för snäv sväng, då är det nästan omöjligt för Emma. Ja, men det ska jag tänka på. Men det viktigaste här är mjukt, att det inte sitter och rycker så här, för det är inget bra. Nej. Okej? Okej. Mjukt och fint, Fia. Oh, fy satan, Fia. Oj, den där du. Mjukt nu. Nej. Kan hon inte hänga på då? Jaha, din idiot. Det ser ut som hon sitter och dansar, Emma. Jag tror inte hon tänker så mycket på att hon har Emma, utan hon tänker bara på sin egen. Och Emma rattar något så... Ja, men Fia. Jag antecknar 4 fälgar. Oj. Hejsan.
Hon måste tänka mer på att hon har henne bakom sig. Det är en jättetur att Emma är så duktig på att ratta, kan jag säga. Mjukare! Shit, alltså. Emma, putta på mig då! Och visst är det lätt att förstå Fias oerhörda frustration över att det där vraket hon släpar bakom sig inte gör ett dugg för att hjälpa till. Men kan hon inte bara följa med då? Där är Fia över mållinjen. Rök min nacke. Emma och det lilla som fortfarande återstår av hennes nacke andas ut. Lite för tidigt bara. Du ska över mållinjen, Fia. Du är inte över mållinjen. Du har en liten bit kvar. Försiktigt då, bara lite grann framåt så du drar över henne över mållinjen. Försiktigt, försiktigt. Så ja, nu är vi över mållinjen. Naprapaträkningen tar vi Emma, men Fia får du ta hand om själv. Det kunde liksom en på lite. Ditt inkompetenta mähe. Mjukkörning kanske? Va? Mjukkörning? Ja, men jag ser det väldigt mjukt. Eller hur? Och sen hängde du inte med och då bara blev det. Men hur ska jag kunna hänga med? Jag ser något. Ja, men vänta här nu. Nu var det så här. Hennes bil har stannat. Det var ingen motor. Hon har inga bromsar eller någonting. Utan vi skulle bara boxera bort henne. Mjukare igångkörning precis när linan spänns kanske. Men hur så fan slipper jag hoppa och studsa. Spänns. Jag ser väl fan inte den på marken. Nej, men lite känsla. Jo, det kände jag nog sen. Ja, då kanske man skulle gjort något åt att. Ja, men jag tror ni får prata ihop lite grann, systrarna. Mm. Efter det här. Mm, tack så mycket. Tack. Du kan inte gå sur hela jävla dagen, Lin. Lade svinge, lade rock'n'roll. Ja, för första gången får Andreas nu köra bil helt själv. Ska ni få se alla ni belackare att Andreas kan detta. Och när den inte alltid helt okritiska Mikaela är en billängd bort, ja då kryper en lite mer självsäker förare fram. Han sitter fint i stolen, tror jag. Ja. Vad händer om jag somnar i bilen då? Ingen risk, Mikaela. Men gud! Men du? Andreas! Det är lugnt. Jag kan detta. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja, nu gäller det bara att backa upp snacket med lite välplanerad bilkörning också. Herregud, vad är det här? Åh, han går att lära. Han går. Ja, Andreas är fullkomligt bländad av sin egen briljans. Och så upp med bilen på rampen och så kör vi! Men en enkel titt i backspegeln hade visat en mer nyanserad bild av situationen. Nu hänger inte hon med riktigt där, ser jag. Andreas! Åh, oh, herregud! Åh, oh, vad där är det som är död! Åh, oh, mitt hjärta. Åh. Oh. Väl i mål är Andreas fortfarande helt övertygad om att dagens guldstjärna bara kan gå till en enda kandidat. Kanske det där fick ni allihopa. Hopp. Tja! Tja! Vad synd. Vadå? Det som börjar så bra. Jag ska vara helt ärlig, för jag är väldigt imponerad av mig själv. Och finns det något effektivare sätt att ta ner en man på jorden igen än med ett litet... Vad var det som hände? Men det var någon som kanske inte hängde med riktigt. På slutet där. Men hade du ingen koll bak och backspegeln? Nej, jag fokuserade på att klara rampen själv, ja. Med min egen bil. Men så gasade jag på och så var vi igenom. Fast du kunde... Nej, det var vi inte. Du kunde... Åh, oh, det var hemskt. Ja, jag tycker det gick bra i alla fall. Välkomna tillbaka till Sveriges värsta bilförare och en alldeles underbar utsikt. Och vad det har med dragläge att göra, ja det ska vi ta reda på nu. Drive-in-kulturen bred ju ut sig över världen och redan idag kan man, förutom att beställa mat, också låna böcker, man kan lägga om sina banklån, ja man kan till och med gifta sig. I den här övningen har vi några egna förslag på aktiviteter som vi tror kan bli framtidens drive-in-flugor. Drive-in-gänga. Ett klassiskt sällskapsspel i drive-in-format där det gäller att ta så många bitar man kan utan att riva tornet. Drive-in-kafferep. Trevligt. Här ska det serveras tårta, hällas upp ett kaffe och moster Margareta ska ha 4 bitar socker. Och en
kaktusgömma där det gäller att försiktigt navigera sig fram mellan taggarna för att lokalisera krukan med plåster. Våra förare ska alltså med hjälp av endast dragläget hålla bilen stilla vid varje station så att passageraren, det vill säga co-driven, kan lösa uppgiften. Man får använda gas och koppling, men inte broms. Varje gång bromsen trycks ner så aktiveras en muskelstimulator i armarna på co-driven, vilket försvårar uppgiften en hel del. Släpp bromsen nu. Det är dags för dragläget. Om det nu är en övning som innefattar dragläge så är det i alla fall bra övning för mig personligen. Ja, som sagt, det är dags för dragläge. Ja. Yeah. Hoppas ni inte tappar gasen. Nej, då gör det lär ju kännas för mig. Exakt så. För trampar man ner bromsen, ja då får co-driven en stöt. Men Martin, ja han är redo att ta en för laget. Det är som att du dödar herdar. Inför den här övningen har Fredrik fått tjuvhjälp av juryn som rättat till hans krumbukta körställning. Kan det bli hans hemliga vapen? Har du kollat körställningen nu? Ja, det var det första jag gjorde. Kanske inte. Jag vet inte vad som händer, men vi... Ja. Nej, körställningen är kanske inte hela förklaringen. Eller... För väl iväg så ser det ju riktigt bra ut. Ska jag närma? Nej, jag går bra. Nej, det är inte dragläget som är problemet här. Det är... Men den här dåliga versionen är ju skitenkelt. Ja, nej, det här är för lätt. Och nu börjar Freddan bli uttråkad. Hur många har tagit det rätt tråkigt stå här? Ja, då kör vi vidare. Det här är ju fantastiskt dragläge. Efter en kort formsvacka... Och sen så! Nu blir det ström. Så fortsätter de segervissa tvillingarna tissa banans nästa moment. Ja, det blir inget giftermål i alla fall. Skit till det. Bröllop är bara så jävla tråkigt. Så det är jag. Du gjort oss för den delen. Fredrik har klarat det här väldigt bra, ja, tycker jag. Jag måste säga att jag är imponerad av hur Freddan, hur stabil han är nu med dragläge. Skulle kaktusarna falla de kräsna tvillingarna bättre i smaken? Jag tar några stycken. Inga problem. Vilket samspel har ni? Bra. Ja, juryn är imponerad. Men är Freddan och Martin lika nöjda? Ja! Så jävla bra gick! Ja, fan vad bra det gick! Ja, jag tar det som ett ja. Jag har ju suttit fel i 4,5 år så att... jag kan säga att jag kommer verkligen ta med det här med mig hem efter detta programmet. För att nu kommer jag sitta rätt hädande efter och troligen klara dragläget betydligt bättre än vad jag har gjort innan. Yeah! Över till någon som inte har några som helst problem med körställningen. Men dessvärre med allt annat. Ja, jag tycker det är lite otäckt att starta i backarna. Så. Man skulle behöva ha 3-fakt ibland. Ja, Fia får försöka klara sig med 2. Nu gäller det att hitta dragläget. Kan man ha dragläge i 2? Än så länge går det bra. Bara 3 stationer kvar. Skynda dig då! Ja, och så var det bara den där lilla, lilla detaljen med dragläge också. Men du är ju snart. Nej! Syster Emma får stöt efter stöt. Men frågan är om det inte är bilen som får ta de värsta smällarna. Nu börjar det ryka redan, den här stackars fotgästen. Det är väldigt mycket gas, väldigt mycket koppling och en hel del broms. Men inte ett spår av dragläge. Oj, jösses vad det luktar. Det luktar popcorn, känner du? Ja, jag har fortfarande inte riktigt bestämt. Vem mår sämst här egentligen? Bilen eller Fia? Bilen eller Fia? Bilen eller Fia? Det är så illa. Jag tror att vi får snart bryta tävlingen. Hon varvar mer för den, men kommer att... Har vi en bil till? Ja, vi har en bil till. Oh. Oj! Ja, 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 ja. Jag klarar inte den doften. Nej, det är nog Fia som mår sämst ändå. Där ser man.
Sofia, kan vi säga att du inte är så jättebra på det här med dragläge? Nej, det här med att hitta dragläget var nog inte så lätt ändå. Vilket vår nästa förare, Gabbe, illustrerar mycket väl. Nej, Gabbe kan inte dugg om dragläge. Men i den här övningen så har han i alla fall lite nytta av erfarenheter från sitt förra jobb. Det är som mattant på tyska skolan. Servera! Servera! Kom på första kakan! Servera! Nej, det här gick inte så bra. Men Gabbe väljer ändå att se positivt på det hela. Jävlar! Ja då, titta vilka ljud tycker jag. Gas var fel, dragläget hade du ingen koll på. Styrningen höll på att jucka med helt plötsligt så att du höll på att ställa dig på snedden. Det här är min teori, Gabbe. Du försöker i början göra bra. Och sen märker du att du inte kan det här. Och sen så blir det så fruktansvärt jobbigt för dig att inse att du inte är särskilt skicklig. Du tror ju att du är skicklig. Du tror ju att du kan göra ja, precis. Klart. Du tror att bilen lyder din minsta vink, ja. Eller hur? Ja. Och så visar det sig att du inte, det här kunde du ju inte. Jo. Och då, nej, och då slår du bara slint ut här. Hur ska jag komma ifrån det här med heden i behåll? Jag har faktiskt svårt att hitta någonting positivt överhuvudtaget. Dags för Andreas. Och han vet inte heller så mycket om det här med att balansera gas och koppling. Även om Mikaela initialt tror det. Bra! Duktig! Yes! Ja, beröm från Mikaela. Men så börjar själva övningen. Andreas, bromsa, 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 bromsa. Nu börjar varvandet redan vid första bordet. Du måste hitta dragläget mer. Du kan inte gasa så mycket som du gör. Det kommer inte att gå. Det här kommer inte att gå. Mikaela som nu har börjat frukta för sitt liv. Det ryker, den kommer explodera bilen. Ger snabbt order om att avbryta. Kör vidare. Och inte heller vid nästa stopp får Andreas chansen att visa framfötterna. Kör vidare. Och sista möjligheten till revansch håller på att glida honom ur händerna. Det är nu eller aldrig en sista möjlighet att vinna. Och Andreas tar den. Så still. Stanna, stanna. Men han är ju bra. Kör, kör. Såg ni när det verkligen gällde sin fru och familjen? Jo, men lyssna här, det sista, det är inte bra. Jiha! And Andreas makes it. Stanna! The crowd goes wild. Stanna! Ja. Kör det stupet. Är vi klara? Förväntningarna på vår nästa förare är om möjligt ännu lägre. För ingen annan har lyckats misshandla våra bilar mer effektivt än Maria. Lite mindre gaser. Vi lyckades ta sönder bil. Nej, det är inte många som tror på Maria i den här övningen, även om oddsen låter hyggliga. Antingen går det bra eller sen går det åt helvete. Ja, 50-50 alltså. Om det är ångorna i bilen... Det luktar redan nu, skit här. ...eller något annat, ja det vet vi ju inte. Men innan start så gör Janni något så ovanligt som att ge mamma ett gott råd. Gasa, så du känner att bilen börjar åka. Gasa. Det här är dragläget. Ja. Det här är dragläget. Försök att gasa med. Koppling, koppling. Men kommer det att hjälpa? Ta en bil nu då. Ja, jag ska fan ta en bil. Ja, något har hänt för Maria hittar dragläget och ser riktigt fokuserad ut. Det här gör hon riktigt bra. Mycket. Det är bra. Har hon lärt sig att hålla rätt gas? Men så ser Maria plötsligt en läcker prinsesstårta längs vägkanten. Vad är det för tårta här? Prinsesstårta. Ja. Ta en stor bit här. Då släpper vi tårtan, Maria. Ta rosen. Nej, Maria. Ta rosen nu då. Fokusera på dragläget. Så. Jävlar, nu. Vad ska du göra nu då? Kör. Trots de gräddiga distraktionerna så bibehåller Maria ett perfekt dragläge. Och även nästa moment går smärtfritt. Ja. Det här gick ju jättebra. Ja. Det här är riktigt bra. Ett jättesteg framåt helt klart. Det här trodde nog ingen. Bra jobbat, Maria. Så du kan ju jag älskar dig. Fick du någon stöd där? Nej, men jag har stickor i fingret. Oh. Grattis. Tack. Och titta på kärleken. Mor och son kärlek, det är så vackert. Ja, det var bra. Ja, det här skulle ju vara ett perfekt tillfälle att runda av programmet.
Ja, de har äntligen fått tag på den här andrahandsettan i Stockholms innerstad och det är dags att flytta hemifrån. Och allt ska förstås med. Ja, det är inga konstigheter. Det är bara de vanligaste prylarna. Det är fiskespö, bildäck, trumset, kakaduan, putte, en gul jättenalle, en lampa och grillen såklart. Det är ungefär så. Ja. In och lilla putte åker förstås i bilen. Så där. Mot Stockholm. Ah. Akvariet. Ja, men det fixar jag på något sätt. Det får gå bra det här. Deltagarna har 5 minuter på sig att organisera och surra sin packning så trafiksäkert de bara kan. Och har de slarvat med packningen så kommer det att märkas. För vägen till huvudstaden går via guppiga riksväg 50 och förbi de ständiga vägarbetena utanför Södertälje. Maja kom väl förberedd och hade avlat fram en lösning på problemet. Inga problem. Man måste ha stora barn. Stora och starka som hjälper en hossa som är liten och svag. Mm. Det här är väl inga konstigheter för er? Nej. Och Janni, han är duktig. Pang, bom. Ja, Janni, han är duktig han. Och för er som inte känner till pang-bom-tekniken, pang, bom. Så här ser den ut. Pang, bom. Nej. En teknik som Janni med fördel rekommenderar till matlagning, frimärksortering och nattning. Och för att inte grillen ska ramla av så lägger Janni ett uppfällt paraply som skydd. Briljant. Det var lite intressant. Sätt upp på andra sidan. Men jävla, nu. Vad är det nu då? Så ska det se ut, helt efter Trafiksäkerhetsverkets föreskrifter och normer för säker packning. Nu ska vi hoppa in i bilen. Det är ganska klart. Då var vi nästan klara för avfärd. De höll ju precis på att glömma. Adam. Ja. Janni, här får du ta i knät den. Den där fisken har jag haft hela mitt liv. Var försiktig med den nu. Jag är försiktig med fisken. Ska inte lyfta upp stackaren. Fisken är på plats och efter att ha gått igenom strategin... Var äter ni hela tiden? Jag växlar för fan. Ska vi backa? Du kör hur fan du vill. Ska vi ta fort? Kör hur fan du vill. Fort? Kan det verka att testet börja? Så, kör! Oj, hoppar. Ja, det hoppar. Hoppar. Men av någon outgrundlig anledning hoppar. Så klamrar sig prylarna fast. Och att fisken fortfarande hoppar. Är vid liv, ja det kan vi tacka Janni och 20 år på gymmet för. Går det bra? Det går skitbra, jag får bara hålla upp i luften. Oj, våran grejer ramlar långsamt. Ja, den groteska packningen verkar hålla för smågubb. Men runt nästa krök väntar en lite större utmaning. Det här går skitbra, Janni. Oj, jävlar. Oj! Gasa! Har du död av fisk eller? Nej. Det är inte brandkåren som är här. Som genom ett mirakel tar sig bilen. Maria. Oj! Janni. Gasa! Och all packning över mållinjen. Är det möjligtvis den sämsta packningen någonsin? Nej, men man gör så i Finland. Du måste vara i Finland. Nu över till någon som har betydligt bättre koll på läget. Jag är ganska strukturerad. Jag är duktig på att packa och sådär. Och ställa saker på ställen. För plats är färdiga. Ja, Andreas är en mästare på att ställa saker på ställen. Han är också väldigt stressad. Jävligt alltså, vad ska jag genom här för att ja, på något sätt så hamnar alla saker i eller på bilen. Men det är någon som saknas. Nemo inte med. Jag har Nemo, han får inte släpp. Ja, det är bra. Så är jag. Andreas, nu kör du försiktigt. Jag ska köra jätteförsiktigt. Och här ska Andreas ha beröm. Han kör alltså den optimala hastigheten för att slunga ut så mycket vatten som möjligt. Varför kör du så, jävla? Ja, men jag... Och till Mikaelas stora glädje fortsätter Andreas att köra exakt lika optimalt i del 2 av övningen. Andreas! Jag kan inte! Men vet härlad att hon får frispel nu. Andreas, allvarligt talat! Även Andreas får med sig det mesta av packningen. Det var ju inte så tokigt det där, Mikaela. Mikaela! Om vi börjar med packningen. Grillen, den ställde du bara på. Är det så här man använder en spännrem? Ja.
Jag trodde att jag skulle kunna... Dags för tvillingarna Freddan och Martin. Ja. Man tycker ju att det borde gå relativt enkelt. Teorin är att man tar ju det största första minsta. Programmerarna Freddan och Martin har bara ett enda problem med packningen. Det är att förstå varför någon skulle vilja ha med sig något mer än en laptop på resan. Men f***a trumf. Jag går bara lägga det i baksätet. Björn Vem kan du bara lägga någonstans? Ta med sig en lampskärm. Vad ska man med det till? Så lite klurigt att frågan är hur det blir optimal packning, men... Två minuter kvar nu. Det är bara två minuter kvar. Ja, vi har bara några Ja, f***. Alla världsliga ting blir för mycket för Freddan. Grillar, nallar, fiskespön. Ja, vad ska man ha allt till? Nej, alltså bilen är inte korrekt dimensionerad. 40 sekunder. 5, 4, 3, 1. Tiden är ute. Och så var det ju en liten grej till. Har ni akvariet med? Jag har aldrig hört någon svära så mycket som de här killarna. Tror mig kommer ju trilla av direkt. Enligt beräkningen så kommer alltså trum... att trilla av om 3, 2, 1, nu. Jag trillade. Men det visste vi. Yeah. Än så länge går allt precis enligt planen. Ja. Förutom baskaggen så sitter faktiskt det mesta fortfarande på plats. Men frågan är, hur länge? Med halva bohaget bakom bilen rullar Freddan och Martin över mållinjen. Och nu finns det väl bara en vettig fråga att ställa. Jag undrar om det var klorerat vatten. Det luktar som det. Det var klorerat vatten igen, va? Ja. Det luktar som det. Vad hände när vi blev stressade? Ja, det är inte så brukar det var ju svordomar som mina öron. Ja, det är så brukar. Ni är ju två av de minst stresståliga. Packningen, ja, den gick väl så där, ska väl erkännas. Ju fler kockar, desto sämre soppa. Och om tvillingarna var överladdade så är Fia och systern Emma raka motsatsen. Eller hur, Fia? Ja. Och där kör de igång. Fia slänger sig på en lampa och tar... Emma är som en hök på tavlan. Hatten spöt. Nu har det gått 3 minuter. Nej, det går inte fort. Akta dig! Satan! Eller bra. Men snälla! Och skicka över alltihop. Nej! Och nu är tiden slut. Sluta packa! Ja, släpp den i händerna. Den där får du ta på huvudet eller någonting. Ja, den ska med. Fan, det var en grej till. Jag glömde precis. Om du tar det lite grann här. Nej. Ja, på avstånd så ser packningen bra ut. Men kommer det att hålla hela vägen? Nej. Jag tappade vi summa, ja. Nej, men en sak av alla grejer. Ja! Jag var tvungen att komma över. Ja, det gick ju ganska bra det där. Men vägarbetet oroar Fia. Alltså, kan man köra över sådana här? Och svaret är... Ja. Shit. Tror jag behöver backa? Ja, mitt råd, Fia, det är nog att hålla i ratten och rulla fram försiktigt. Okej, men nu kör vi! Och någonstans i höjd med kungens kurva så tar resan slut. Jag tror nästan att vi kan avbryta den här nu för att vi sitter fast lite grann. Det var lite fel med det där slängbandet eller vad fan det heter. Slängbandet var det, ja. Gabbe och Selen, det gäller att vara väldigt försiktig med grejerna. De är ömtåliga, särskilt porslinet, det mormors gamla porslin. Okej. Okay. Uppfattat. Okay. Yep. Och den ja, fredagstutan. Av alla våra deltagare så ser faktiskt Gabbe och Selen ut att klara packövningen allra bäst. Tyvärr så säger ju inte det allt för mycket. Varför är ni inte så här lugna metodiska när ni kör bil, hörni? Ta spännskitet. Stackars fågel. Men precis som för alla andra blir det stressigt på slutet. 4, 3,
2, 1. På sekunden. Ja, det var ju på riktigt sekunden. Bra gjort. Jag är faktiskt rätt så stolt. Men du har... Varför vänder du nallen åt det hållet, Sillen? Jag hade bråttom, vad ska jag göra? Nej, akvariet var inte med. Ja, det blir ju trångt där med både nallar och akvarium. Jag kan titta här, kolla. Ja, faktiskt så trångt så att Gabbe och Sillens hela sexualitet sätts på prov. Ja, det nej, blod tittar mot mig. Okej, nu gäller det. Hur funkar packningen? Har de surrat allt tillräckligt hårt? Välkommen tillbaka till Sveriges värsta bilförare och övningen Flyttlasset. Där Gabbe och Sillen just har överraskat med en förhållandevis metodisk packning. Varför är ni inte så här lugna metodiska när ni kör bil? Frågan är, kommer den att hålla? Försiktigt, snälla! Ja, men det är försiktigt. Jag bara snabbt, långsammare. Kan du köra lite långsammare? Hittills var det kanon. Ja. Det var perfekt fart, det spillde knappt någonting. Ja, men resan är långt ifrån över och andra etappen är lite... Ska vi säga skumpig? Nu. Ja. Gabbe går i mål med merparten av bagaget intakt. Ja, då ska vi bara avsluta det här med en värdig urstigning inför den samlade världspressen. Ja, den lever. Men du, lampskärmen var det enda som trillade av, va? Ja, och Putte hänger upp och ner. Putte hänger dåligt till. Tack för idag. Tack själv. Tack. Alla bevis är inne, de har hårdgranskats av juryn och nu ska domen falla. En av våra förare kommer att bli korad till veckans värsta. En till den bästa, så mycket vet vi. Men om någon är värd ett fint pris samt en biljett härifrån, ja, det ska vi ta reda på nu. Då är veckans övningar avslutade och det är nu vi ska få reda på om någon ska få åka hem och i så fall vem det blir. Hallå juryn, hej, välkomna hej. Hit. Deltagarna, ge er själva en applåd. Oh. Det är lite mysigare att börja på det sättet, tycker jag, eller hur? Hur har veckan varit? Handen på hjärtat, se mig i ögonen. Fia? Sådär, det har inte gått sådär jättebra den här veckan. Det har inte det, va? Nej. Emma, du skakar på huvudet också? Ja, det har varit... Kan du skaka på huvudet? Ja, det kan jag nu. Kan jag det. Åh, det är så här! Åh, oh, satan! Rök min nacke! Åh, oh, ditt s***s r***. Överdrivet. Nej, du överdriver inte, Fia. Eller hur, Emma? Nej. Hej, Gabbe. Ja. Och din vecka, den har inte varit så bra den här gången heller, eller? Jo, det har gått jättebra, tyckte jag. Har du det verkligen? Ja, faktiskt. Det enda som ni gjorde bra under den här veckan, det var ju att ni faktiskt packade hyggligt. Ni spände fast grejerna på taket ganska bra. Det var ett litet guldkorn i sandhögen, så att säga. Men då har vi letat länge, eller? Oh, ja. Fredrik, hur har det gått den här veckan? En övning gick på. Har du kollat körställningen? Ja. Men det här är en dålig version. Det är ju skitenkelt. Hur många har tagit det rätt tråkigt att stå här? Det gick ju skitbra, eller något? Vilket samspel har ni? Det är bra. Yeah! Och varför gick den övningen så bra? Det beror på Jeanette. För att hon har hjälpt mig och visat hur man ska sitta i bilen. Jag har alltså kört fel i 4,5 år. Du har haft fel sittställning? Ja. Men du höll ju på... Du hade ju kramat och kysst Jeanette om du hade fått. Du var ju så glad och lycklig efter den där övningen. Jag fick ju hålla bort dig. Nej, Fredrik, nej! Du tar det lugnt! Nästan på. Ja, nej, men jag är väldigt glad för det. För att det kommer att hjälpa mig extremt mycket. Juryn, ni har ju också tillsammans med mig bevittnat det här, jag måste nog ändå säga, kaoset som har varit under veckans övningar. Ja, veckan som har gått har ju visat på några nya sidor hos våra deltagare. Till exempel att Freddan har lärt sig ställa in stolen och att Marja på något mirakulöst sätt lyckades att ta sig upp för den här branta backen utan att döda bil nummer 3. Och hur har juryn då resonerat när det gäller veckans värsta och veckans bästa?
Om vi börjar med veckans värsta så har vi resonerat så här att vi har hittat en person som inte visar någon större förbättring utan har dålig kontroll på bilen, dålig kontroll på trafiksäkerheten, släpper ratten i vanlig ordning när det krisar till sig. Så det är ju Fia, det är du som blir veckans värsta den här veckan igen. Och för att du ska ha någonting att göra ikväll så kommer det vara så att vi vill be dig kontrollera oljan i alla de här bilarna som ni håller på att förstöra för oss. Så att ha lite att pyssla med här framåt kvällen. Grattis Fia. Det här var du väl värd. Jag har aldrig riktigt förstått i den här programserien varför man applåderar veckans värsta. Men ni får gärna göra det. Jag tycker det är trevligt. För det är inte vi. Du är glad applåd va? Jag förstår nu Gabbe. Ja. Veckans bästa då, hur många av er hand upp känner att det borde vara ni? Andreas? Ja. Varför känner du att det kunde vara du? Jo, därför att jag tycker att jag har gjort jättestora framsteg och jag tycker att framsteg bör belönas. Gabbe, varför tror du att du blir veckans bästa? Jag har klarat alla övningar utan att skada någon eller fördärva bilen. Jag vet inte, det ska bli spännande att se vad juryn säger. Mm. Jag tycker att ni är inne på rätt spår här när ni pratar framsteg. För vi har faktiskt hittat en förare som har gjort små framsteg. Och det är... Marja. Marja är veckans bästa! Marja, kom fram. Kom fram till mig. Tack. Grattis. Hon är veckans bästa, men är hon tillräckligt bra för att få körkortet tillbaks och få ett fint pris och få åka hem? Marjas humör är ju alltid på topp. Ja, och vi ser ju förändringar, förbättringar. Men vi ser inte riktigt kontinuiteten. I vissa övningar dippar du och gör farliga saker. Så därför blir du kvar en vecka till. Du får stanna. Vilken skit. Va? Du lär mig lite mer. Å andra sidan gör du det. Men vadå, hon är veckans bästa ändå. Någon liten uppmuntran måste nu ha, även om du inte skickar hem henne. Absolut, det blir olja till dig också, fast i en annan form. Här, en egen spa-behandling. Så kan du skrubba dig och bada och figla mycket. Och smörja in och allt vad det nu är. Det var jättebra det här. Grattis Marja till veckans bästa. Marja är veckans bästa, gärna en applåd. Och då tar vi en liten paus från Sveriges värsta bilförare, men vi är tillbaka igen om en vecka förstås. Vi ses då. Ja, ja, ja. Oj! Är det Adam Alsing? Ja, det är Adam. Nej, helt så. Oh, shit! Nej! Ah, jag går någonstans. Andreas, akta nu! Hade du omkull kakorna? De måste ha åkt ner.